Ja, jag menar att jag är ivlig. Allt jag måste bli rummast med det. Alla nyttar bara där jag har kört. Men jag är inte med när jag inte bara får på och ansätter det. Ja, men jag är ju för det. Jag ska med. Jag bara kan få en par. Bara en fack där. Det är det. Jag är med då. Vi går med där i varje start. Vi går med tjueta. Det är du. Vad är det du är? May 24.